Hej alla, det är Marjorie Reborn här och välkommen till ännu en informationsfilm om alla mina Reborn som jag har. Så idag är det dags för tvillingarna att berätta deras information och sådär. Så jag tänkte att jag skulle börja med deras namn. Så det här är Mason som har ett födelsemärke. Och det här är Taylor som inte har ett födelsemärke då. De är kittet Josie av Ping Lu, kanske det uttalas. Faktiskt en väldigt nyfunnen reborn artist som jag vet inte om hon förut har kanske inte gjort reborn som tilltalat mig. Eller vad det är. Men senaste tiden så har hon gjort väldigt, väldigt många fina som är jättefina. Alltså, de är verkligen så här, åh, den här passar verkligen i min samling. Men jag har inte plats för fler reborns. Så. Deras reborn-artist eller reborn-konstnär är reborn-babies.se. Alltså Ulla-Britt Danielsson. De är 52 cm långa och väger 2400 gram. Deras klädstorlek är storlek 50, men för de är ganska smala. Annars hade kanske den här längden kunnat göra att de skulle kunna ha storlek 56. Men de är väldigt smala och sådär, så storlek 50 är lagom. De har väldigt, väldigt små fötter, så de behöver ha minsta skostorleken som finns. Blöjstorlek är storlek 1. Är väl den minsta. Favoritkläder till dem. Jag klär dem alltid matchande. Oftast att de har samma kläder på sig. Men så, eller som nu till exempel att de har samma klänning. Men Mason har en vit body under och Taylor har en rosa. Nu är det svårt att se. Men man ser lite i alla fall. Men annars så tycker jag om att klä dem i klänningar och sådär. Jag älskar ju den. Och det här är faktiskt min favoritklänning på de här. Så jag har båda här. Och det är små kaniner på klänningen. Och den är från GKs. Och faktiskt så köpte jag de här kläderna. När det bara var jag som visste att det skulle bli tvillingar. Eller jag. Ulla-Britt visste ju förstås också. Men så jag visade upp kläderna i en sån här inköpsfilm. Alltså en haul-film. Och så då kunde jag ju bara visa en av varje klädesplagg. Fast att jag hade två stycken av flera utav dem. För de var ju inte tvillingarna. Men i och med att jag inte hade sagt att det var tvillingar än. Så var jag tvungen att liksom gömma ett par av alla kläderna. Jag tycker också att de är väldigt söta i pyjamas. Och där är faktiskt, de har en pyjamas där som jag har köpt i två set. Eller alltså det var ett set med två stycken pyjamasar. Så den ena är, ni har sett dem här i film. Men jag tycker de är så söta i just pyjamas. Det är inte alla mina reborn som är där. Men de här är det. Så det här är den ena. Och jag tror faktiskt inte att jag har att den ena alltid bär den ena. För att jag vet inte. Men skulle jag liksom bestämma nu så skulle Mason ha den här. Och Taylor ha den som jag ska visa alldeles snart. Jag ska bara knäppa den lite så det syns. Men det är säkert inte så att jag har alltid har gjort så. Så de har ingen egen av dem. Men så här. Som då är det ju, de matchar för att båda är liksom Hello Kitty. Men de är inte exakt likadana. Och det är också det jag menar med att jag ibland klär dem matchande men inte lika. Och då kan det ju vara att de har samma typ av outfit men att de inte är exakt likadana. Deras namnmening. Charlie, eller Riley, Charlie, Mason och Taylor. Det är ju könsneutrala namn men som luta lite mot alltså manligt och
Riley och Charlie är ju där. Och Charlie började och sen Riley, så då var jag tvungen att ha att mina tvillingar skulle heta någonting. Och namnet Taylor hade jag redan valt ut. Men jag var ju tvungen att ha ett till och så gick jag igenom alla liksom böcker och försöka hitta ett namn som skulle passa. Och till slut så valde jag Mason för att det skulle kunna vara smeknamnet Maisie. Och då är det lite mer feminint, strunsamma, jag vet inte om jag sa fel. Och ja, men nu kallar jag henne jättesällan för Maisie för att jag har inte hittat något smeknamn till Taylor, men ibland så säger jag Maisie. I rollspelet så skiftar deras personlighet lite och just nu beror det faktiskt på att jag inte riktigt har hittat vad deras personlighet är än. Det är inte lika självklart som Riley eller Charlie. Dels för att jag har haft dem längre än vad jag har haft liksom. Tvillingarna, de kom hem liksom i augusti, eller 1 augusti 2017. Så jag har bara haft dem ett år. Och jag har inte gjort så många filmer med dem. Och de har liksom inte självklara personligheter. Men om jag skulle säga, så skulle jag säga att Taylor är den lite lugnare, tystare bebisen. Som är mer, hon får inte lika mycket, hon blir inte lika ledsen. Hon är väldigt nöjd med livet genom att bara vara liksom. Hon blir ledsen bara vid blöjbyten när hon är trött eller hungrig. Medan Mason skulle jag nog säga är lite mer busig. Om man skulle säga så. De är väldigt, väldigt små fortfarande. Så de är ju liksom bara som en månad kanske. Lite mer ledsen, svårare att sova. Taylor sover ju hela tiden. Mason vill inte riktigt sova. Theo! Jag glömde säga när de är födda. 22 juli. Och sen kom de hem 1 augusti. Favoritleksak. De har bara två stycken som är deras egna. Och det är de här. Och nu kan jag inte för mitt liv komma ihåg vem som har vem. Jag hade för mig att jag hade skrivit det, men det hade jag inte. Men så det är skallror. Så de tycker de om. För att de låter. Och sen har de faktiskt bara Nalle som är deras. De har jag skrivit namn på. Det vet jag. Men jag vet inte varför jag inte skrivit namn på de här. Och favoritfrisyr. Alltså jag älskar deras hår. De har lite röd blont hår. Och jag tänkte att det skulle vara som en neutralt mellan Charlie och Riley. För att Riley har väldigt mörkt hår. Och Charlie har väldigt ljust hår, blont liksom. Så det här är lite mer så här rödblont. Men ja, de är väl mer lika Charlie i så fall. Men jag tycker om när det är lite rufsigt och sådär. Att det inte ligger helt platt eller sätter upp i tofsar. För det är inte så vanligt faktiskt att man gör det med väldigt, väldigt nyfödda. Jag gör det med mina andra reborns för att jag tycker att det är sött. Men i och med att Riley, eller ja, nu har jag för många namn i huvudet. Charlie, men i och med att Mason och Taylor är rollspelsbebisar, eller rollspelsdockor, så vill jag ju att de ska se så verkliga ut som möjligt. Och därför så gör jag inte så mycket med deras hår. Så därför tycker jag om när det är lite rufsigt. Jag brukar borsta det med en torr borste. Inte en blöt. Så ja. De är ju då samma kit, de ser exakt likadana ut i stort sett. Det finns några små skillnader mellan dem. Och det är att Taylor har en, ska vi se, det är svårt att se. Men hon har en sån här åder som går längre ner. Den går liksom så här, medans Mason inte har det, vilket gör att hon ser lite mer blå ut. Så det är en skillnad. Och sen är det, ska vi se vad det mer är. Ja, sen är det såklart att Mason har den. Och sen är det någonting på armarna. Om det också är en vena. Kanske. Jag kommer inte exakt ihåg. Men de är målade för att se likadana ut. Men jag ville ha någon. Att de skulle skiljas lite. Eftersom att även om de är enäggstvillingar. Så ser ju bebisar lite olika ut, för man har inte vener och sånt där på samma ställen, eller vad ska jag säga, att de
sticker ut lika mycket. Och ni ser att det går, hennes vena går liksom ända så här. Medans Masons inte gör det. Jättesvårt att se i kameran. Men jag hoppas ni förstod i alla fall. Och sen är det lite så här små saker. Skulle jag ta bort liksom det här så skulle jag nog inte se skillnad på dem. Jag tror inte det. Så det är jättetur att hon har ett födelsemärke. Och jag är glad att det blev där. För jag sa det till Ulla-Britt när jag gjorde henne. Att jag vill att en ska ha ett födelsemärke. Men du får sätta det vart du vill liksom. Så jag tänkte att hon kommer säkert göra det på en arm eller något. Men jag är glad att hon satte det där. För det var väldigt sött. Och det passar mina reborns. Eller alltså det passar dem och det är enkelt att se vem som är vem. Utan att behöva, åh, vem är det här? Så liksom, ja. Så det blev bra. Så tack så jättemycket för att ni har kollat på den här filmen. Så ses vi förhoppningsvis i morgon. Jag har en film med Colin, jag måste bara hinna redigera den. Fredagar är ju tänkt att det ska vara hans rollspelsfilmer. Så jag hoppas jag hinner redigera den till fredag. Ha det så bra allihopa, hejdå.